morgon. God morgon. Ett jävla väder. Ja, det är kallt. Grått. Exakt som det borde vara. Jag körde upp och hämtade bilen, för jag har ju inte kommit upp för den här backen som jag försökte förklara i förra videon. Den här har varit lite väl brant. Men nu när den är grusad funkar det nog. Hoppas att vi kan få upp takboxen idag. Oskar kör hit för han ska med upp till Åre. Han har inte fått upp sin takbox. Fronten på bilen här, franken, den har inte jag fått upp heller. Sen vi kom hit för att det var ju plusgrader. Och sen så har det liksom lite vatten och sen så har det fryst på. Och igår var det ju minus 20 som ni såg. Det var till och med frost på insidan av bilen när jag öppnade in den. Sen är det is på ratten. Och den där börjar, sen är det is liksom. Där är is. Och ni ser här hur sjuka isbollar det är liksom. Så det här blir starten på roadtrip nummer 2 på Snowplow Tour 2023 som inte alls har blivit som planerat. Ni hör ju, jag är fortfarande inte 100. Snöskoterturen i graven är inte det bästa egentligen. Jag trodde att det skulle vara så jobbigt, men vi körde ju fan skitsnabbt. Så att jag är inte helt 100, men jag hoppas att jag vaknar till liv igen. Så jag kan åka lite lag upp i Åre nu. Försiktig. Jadå! Så! Det är över 50% av er som kollar som inte prenumererar. Så tryck jättegärna på den prenumerationsknappen. Så blir jag superglad. Och gilla knappen också, för det är helt galet när vi får liksom 1000 likes på vår video. Det känns så sjukt att 1000 personer faktiskt trycker på den knappen. Nu ska jag stänga av bilen och packa in. Jag återkopplar om det inte går att få upp takboxen. En liten update. Jag fick upp det med hjälp av... Nej, nu är det precis fast i. Med hjälp av grannens hårfön. Men nu har det fan mig skit fast i boxen. Så det var ingen höjdare. Fan vad gött. Life is good. Wow, jag var så nära på att köra fast. Här, jag sladdade upp i kurvan och tog farten i botten. Men du, vi har ett problem. Vad? Gissa. Vilma är sjuk, du är sjuk. Nej. Ja, den har fryst fast. Vadå, du får... I hålet. Och jag tänker inte knäcka den som du gjorde. Du skojar. Nej, jag skojar inte. Okay. Får jag skryta lite om pappa här? En sån här. Och när man öppnar då, då åker den ut här. Sån ögla fäst i boxens rep. Så man stänger, drar man ut den här. Och så... Och detta för att ni fick skruva av ditt lås? Nej, vi fick borra. Borra? Vi kom på den genialiska idén av att man behöver inte låsa takboxen. Så takboxen får bara... stängd helt enkelt, för den klickar ju igen. Så den borde inte öppna sig. Så att, så fick det bli. Åh, det där måste vi ha igång. Och rattvärmen. Nej, jag kommer ihåg att jag hade igång den sist. Oh, jag kan inte spola i kameran, det är så kallt. Mm. Det är sjukt kul att köra den här bilen. Jag älskar att köra den här bilen på de här vägarna. Den går så jävla fint och det är jättekul. Men Oskar har ju gasat på, för han tyckte det var skitkul. Och vi har ingen mottagning, och han har haft GPSen igång. Så nu startar jag igång GPSen i bilen här, men om ni kollar här så ser ni att den vill att jag ska köra tillbaka. Men det är hela vägen till Mora där vi var precis när vi började köra härifrån. Så jag tror typ att vi ska fortsätta på den här vägen, faktiskt. Det är liksom lite jobbigt, men det är sjukt nice vägar. Till en början så körde jag på liksom lite så här. Han har ju dubbdäck på sin bil. Han snackar hela tiden. Han har ju dubbdäck på sin bil. Så i början så körde jag på liksom lite så här. Så såg jag bara ett rökmål överallt. Så att ni ser vinterväglaget här. Kan man stänga av ljudet på den här kärringen? Sådär. Då såg jag bara ett rökmål hela tiden. Men jag tänker liksom, är man smart och logisk när man kör bil, så borde man vänta in sin polare. Är man smart och logisk? Nej, ingen aning. Alltså han har ju kört så här. Och jag känner att jag vill inte köra så när jag har Vilma i bilen, för det är värdefull last. Så jag kör ju liksom snabbt, men jag kör inte så som Oskar. Jag kunde inte låta bli att stanna till när det ser ut så här, älskling. Vi har tagit lite schyssta bilder. Bara kolla på det här. Hur många gånger kan man säga kolla på det här? Jag vet inte, jag är så hypad. Ah, det är så coolt. Den här biljäveln. Oh my god. Nämen, är det någon som har fått mottagning? Tjenare! Hallå, det är fan helt värdelöst. Jag gick helt ur... Alltså när vi kör
Du gick ur, vad sa du? Du verkar inte ha jättebra mottagning nu heller. Men vi har stannat här och tagit lite feta bilder och så att vi kör vidare. Vi var oroliga ett tag för vi har ingen GPS igång. Så vi visste inte ens om vi var på rätt väg. Ja, det är bara jag har kört på samma väg hela tiden. Ja, vi ska fortsätta nu. Du är säkert en halvtimme före oss eller något. Du körde ju snabbt som fan. PSM, så ja, är det första också. Inte stängt av. Men du måste ha mycket mindre rattutslag. Så grepp. Jag vill bara göra donuts. Ja, men du måste ha mycket mindre rattutslag. Men det är inga bra donuts. Nej, så börja med ett kraftigt och sen så ligger du kvar med väldigt lite rattutslag och bara pumpa lite gas så kommer du liksom kunna störa. Vad var det som var dåligt då? Att du blir stillastående så bara... Ja. Alltså det är sjukt kul att göra de här. Oj, vad det räcker nu. Alltså det är så jäkla roligt. Så det är kul att du faktiskt tycker det är kul också. Ja, men det är kul när det inte är en stolpe bredvid. Ja, här kan det inte hända så mycket. Var det godkänd? Ja. Samma koncern, det är okej. Nu fick jag lite energi igen och lite röst. Mm. Jag är så jävla taggad att checka in här. Hemljud. Bästa hotellet i Åre. Nu snackar vi. Hej! Hey. Jag tänkte checka in. Självklart. Vilma Holmqvist. Ni förra året också va? Exakt. Ja, det var härligt. Välkommen tillbaka. Tack så mycket. Har ni åkt bil hela dagen? Ja. Ja. Det har gått bra så det var ändå gott. Det har gått bra, ja. Jag tycker sällskap. Ja, han längtade hit som vi var här förra året. Det känns bara så här. Ja, man kommer hit. Ja. Och förra året hade vi, alltså vi hade typ den bästa dagen i år jag någonsin har haft. Mm. Kan vi få en dag med? I närheten av lika bra väder den här gången. Då är man liksom klar. 535. Ja. Wow. Vi gör en liten halvstor här. Direkt. Wow. Hey. Nej, kolla vad de har gjort. Varmt välkomna tillbaka. Oj, oj, oj. Nu ska vi packa in. Jag ska visa här så jag med. Den här stora. Oh, det är det här som är så gött på Copper Hill. Allting är ju koppar överallt. Det är så jävla snyggt. Det här var fancy. Jag har aldrig tänkt på det. Var det inte det? Nej. God morgon på er ifrån Åre. Fan vad gött det känns att säga det. Tillbaka på det här stället. Kolla bara. Det är så jävla nice. Vill man ska ut i stormen? Yes. Kolla till bilen. Den har faktiskt stått stilla. Jag har inte sett den lite över ett dygn. För att när vi kom fram igår. Tacka. Så blev jag typ, eller igår, i förrgår. Så blev jag dödssjuk typ igen. Oj, nu har jag fått sällskap av en riktigt stor bil bredvid här. Jag har ändå ställt mig så långt mot pelaren. Ja, men här klarar vi nog inga dörruppslag här va? Man får alltid ändå panik när man kommer till bilen. Man vill alltid kolla så här. Ingen buckla, ingen buckla. Du, vi har lite bråttom. Ja, just det har vi. Eller vi och vi. Vi ska ta ut din bräda här. Det är jäkligt skönt att stå i detta garaget. För att bilen kunde tina. Så vi har en sjukling här. Så har jag och Oskar kommit på en idé. Och det är att vi kör en takeover. Men min plan är att jag bara ger kameran till Oskar. Så han får köra takeover. Jag kan vara kamerakvinna. Ja, det blir intressant. Ja, men det är bara att sätta en kamera på typ hans huvud så händer det massa roligt. Jag ska vila en dag till. För att det var inte, när jag åkte skoter så trodde jag också att jag var frisk. Och så blev jag bara smalt till efter det. Så jag tänker att nu... Jag ska fan med vila lite så att jag kan åka på riktigt istället för att åka så här en halv dag och sen bli sämre. Du får ta över härifrån för nu har jag nu pratat nog för det här... Takeover. Ja. 3, 2, 1.
Etik kommer idag. Ska med dig hemma i sju och vi tar över bloggen. Fast det är så att vi ser vad som händer. Där är vi igång. Okej, vi gör så här. Vi lämnar varsin skida här nere och så tävlar vi på en skida ner. Och det kommer vara kul, men det. Det kommer gå bra. Klicka. Jag tror på det här. Det är lätt en av dina sämre idéer, jag vet. Men vi kör på det. Fan, jag måste ringa på! Det såg lite för enkelt ut alltså. Jag ser ett hopp, Oskar. You gonna be alright. Yeah. Look at me soaring now. Giving my soul, I pour it out. Been honest before, but you seeing now. Back when I couldn't. Alltså jag undrar verkligen hur de har det till det här jävla värdet. Alltså, kolla. Shit. Ja, ni har säkert gärna sett det. Jag var precis nere och hämtade en sån här rackare. En pizza. Käkade lite lunch. Och då insåg jag att det är nog inte svinbra till backen. För att det var helt fullt med barn och kids där nere. Där det finns pingisbord och biljardbord och allting. Så att jag tror fan inte de har det så jävla bra där ute. Jag tror nästan jag har det bättre med min pizza här. Vi får hoppa tillbaka till järngänget ute i backen och se vad de hittar på för dumheter. Så ska jag käka upp min pizza här och bli frisk. Vill man vara problem med det här nu då? Ja, det är lite tekniskt. Kanske det tar fast. Vad är det där? En liten kamp. Fantastiskt faktiskt. Ja, det är bara det. Vi kan nästan hålla balansen här också. Nu är jag tillbaka. Alltså det ska bli sjukt spännande att se vad de hittar på för något. Om de ens kan hitta på någonting. För att det är storm ute idag. Snöstorm. Kolla. Det kanske inte märks så här nu när jag pratar liksom här. Men igår så jag bröt ihop. Det har legat så här hela tiden. Med sjukt mycket stress och jättemycket jobb. Och jag vill bara få ut de här videorna. För jag tycker det är så roligt. Jag vill kunna fortsätta ha detta som mitt jobb. Och fortsätta kunna underhålla er. Det blev lite för mycket tror jag. Min kropp sa ifrån. Så nu har jag haft feber till och från i 5 dagar. Vilket är ganska länge att ha just feber. Det brukar man inte ha, utan förkyld kan man vara. Nu tar jag upp jättemycket tid från deras roliga skidåkning här. Men jag ville bara få detta sagt. Jag är tydligen ingen supermänniska. Jag trodde ändå att jag skulle klara det. Men jag bröt ihop igår. Så vill man trösta mig lite. Jag tyckte det var så jävla jobbigt. Det gick liksom, det kokade över. För jag kände att jag inte kunnat göra någonting på 5 dagar. Och 5 dagar planerat. Och liksom så här, ni vet hur mycket jag har sett fram emot detta. Jag har köpt en bil för att vi ska kunna göra den här resan. Först Sälen, sen Åre. Jag kan inte göra någonting när vi kommer till Sälen. Jag har knappt energi till att filma resorna liksom. Så det bara blev, jag blev så jävla ledsen bara att jag inte kunde göra det som jag hade tänkt och det som jag ville göra. Det blir inte alltid som jag planerat, utan man får göra det bästa av situationen. Det viktigaste är att jag blir frisk så att jag kan göra riktigt roliga videos framöver igen. Och kanske bara kunna leva som vanligt. Jag har liksom knappt kunnat käka för jag mår inte så jävla dåligt. Så jag ser fram emot det. Men imorgon då tror jag att jag är på banan igen. Jag ska hålla mig in idag. Jag ska inte göra samma fel igen att jag tar mig ut för att jag tror att jag är frisk. Så det var det jag ville säga.
Nu går vi tillbaka till dem för att se vad de hittar på. För det kan inte vara supergött att vara ute i detta. Trots att jag hade typ huggit av min högra arm för att vara ute och åka skidor just nu. För det finns ingenting jag heller vill. Nej, det är jätteisigt. Men det räcker bra ändå. Ja, vi kom ner i alla fall. Vi åkte på grusad väg också. Ja. Men ny bräda. Lite repig, men det går bra. Vilma smsade precis och sa att de är på väg upp för backen där nere. Men jag tänker att jag ska klä på mig något hyfsat varmt och gå ut och möta dem där nere. Och så blir det min supertjocka dunjacka från Helly Hansen som många av er frågar om hela tiden. Alltså jag älskar den här så mycket, men den är tyvärr just den här färgen. Är från förra året, men jag har en ljusblå exakt likadan som finns i år. Men den lämnar Österrike, så nu har jag en mörkblå i Sverige och en ljusblå där nere. Jag länkar den i beskrivningen för er som är intresserade. Det är många som frågat. Jag älskar den, den är så jävla varm och god. Ska jag ta på mig ett par riktigt tjocka vinterskor också. Så. Drip check. Det låter hela vägen in. Kolla här. Det här får räcka så vi inte blir utkastade. Har du haft kul i bilen? Jag har sladdat hela vägen upp. Ja. Tyckte du det var roligt, Vilma? Jo, men det var kul. Nu börjar det bli jobbigt. Det var kul.